Bågriddarna kring runda bordet, del 1. Fritt fall nummer 9, bröder. Nej, men se här. Vi börjar lämna kvar en gåva till oss. Se upp, bröder! Gubben är nog i labbet. Kolasmasken som strålar ur transportören. Det är inte undra på att torsken inte är. Han är just en man från någon annanstans. Så nej! Fångad i en dödlig korshäl! Vad är lämningen här?